What up och välkommen till en ny video. Idag ska vi faktiskt klippa oss. Eller inte vi då, men jag ska klippa mig. Och han är en moraliskt stöd slash videofilmare slash videohållare. Så, hålla handen också. Ja, lite så. Så om ni får skit material så är det hans fel. Nej. Det är inte en helt vanlig klippning idag. Det är färgning och klippning. Och jag tänkte jag ska testa något helt nytt idag. Sån här riktig total makeover. Ja, total makeover liksom. Jag tänkte då att ni får ju självklart hänga med på det här. För det här kommer bli helt jävla sepe. Jag kommer sitta där hur länge som helst. Känns som Jesper är taggad för att gå upp klockan 8 på morgonen. På en fredag. Är så jävla roligt. Tack för det. Vad har du? Tada! Åh, du har nog förberett sig med alla möjliga grejer. Ska man åka sitta där så här 15 timmar? Jag hade definitivt också behövt en energidrick, men nej. Så jag hoppas att de bjuder på kaffe. Det måste de, det fan ju. Det måste de göra. Så nej, vi går väl inte till stan och så kör vi igång med den här jävla klippningen. Första delen har klarat. Ja. Hur känns det? Jävligt snyggt. Jag ser ut som en ny människa. Nej, det är faktiskt gilt. Men nu kommer minst, det. Minst 15 kilo lättare. Minst 15, minst 20. Det är riktigt snyggt. Riktigt nice. Så vad är tanken nu då? Vi ska bleka håret. Okej. Okay. Och bleka håret. Och bleka håret. Och sen färga håret. Det kommer riktigt snyggt. Ja, det kommer snyggt. Men ni får inte se mer. Nej. Ni får se när det är klart. Ja. Typ kanske när vi sitter och bleker. Ja. Mycket mer. Men inte mer. Nej. Klara, här är min frilla. Alltså jag tycker det är hur snyggt som helst. Men nu är det så här. Här är i alla fall håret. Jag är alltså sjukt jävla nöjd. Men nu kommer det till den viktiga delen här, va. Vi ska se hur Evelina reagerar till min nya hårfärg. Så vi får helt enkelt gå hem och så kör vi en sån här reaction-video när hon får se mig för första gången helt enkelt. Det kan vi... Så hon måste bli glad för att det är sjukt snyggt. Ja, nej, det kommer bli kul att se hur hon reagerar på det här året. Men ja, vi kör på och så ses vi hemma. Okej, nu är vi hemma. Snart ska vi se vad Evelina tycker. Evelina? Har du kläder på dig? Jätt. Du får måste bruna dig. Ja, kom in. Okej. Okay. Inte kolla. Ser hemma. Okej, okay. Tre glasögon. Nej, jag vill ha glasögon. Är du med? Ja. Är du med? 3, 2, 1. Åh, jäklar! Ja, men. Shit, har du nya briller? Nej. Ja, hej. Hej, tyckte du var snyggt? Ja, men jag ser för jävligt. Du kan sluta filma mig nu. Sådär, ja. Då är vi hemma. Här i färgen i alla fall är lite vit här för att ja, när man solar har långt hår så får man inte färg överallt. Men jag är sjukt nöjd med det här året, så ni kan kommentera ifall ni tyckte det var riktigt snyggt. Så här sjukt som fan, alltså jag är så sjukt nöjd med det här året och färgen och allting. Och tack till Jesper som satt och väntade och filmade. Så som sagt, som jag sa innan, gillar ni inte hur det filmas så får ni skylla på han. Och gillar det så följ mig. Ja precis, följ dig Gibson. Men i alla fall, så tack som fan till Salon Blanc, eller Black. Bås på hur man vill uttala det där namnet. Ni gjorde i alla fall ett skitbra jobb, jag är sjukt jävla nöjd. Får vi se om hon kommer in och tittar på sig och ser. Kanske. Kanske, vem vet. Vi får se. Men tack så fan för att ni har kollat. Glöm inte bort att gilla klippet. Så glöm inte bort att trycka på prenumerera-knappen och ringkloggan. Så får ni ha det skitbra tills nästa video. Peace out!